Jo, det är jag, Jens Schneider. Så vi ska åka båt och till Åland. Så är vi här snart. Snart ska vi åka båt. Yes. Så är vi på väg nu till båten. Jajamän. Så är vi på tax-free nu. Så är vi. Cigaretter. Lite allt möjligt. Lite billigare än vad det brukar vara i Sverige. Tax-free som är på botten. Båten här lite grann. Nej men gud, man kan inte hålla sig mitt. Yes, så är det. Spela lite maskiner. Lite maskiner, spela som jag brukar aldrig spela. Yes. Åh fan. Jajamän. Fuck, du är faktiskt med i videon. Jag kan klippa det. Nej. Jag har på det om du vill. Alltså om du inte vill, för jag lägger ut det här på YouTube. Jag kommer med. Aha, för de andra, Linnea och de andra, de är rädda, så de vill aldrig vara med på videon. Okej, ja, men... Så där ja, så är vi nu på däcke. Däcke. Så här ser det ut. Så här ser det ut. Oj, vad fan har jag tappat? Ja, gör det. Då är det över. Seriöst, backa lite. Seriöst. Om du inte vill tappa det. Vi är på en ö. Det är vårt hem. Vårt hem? Jaman. Jajamän, så det var det. Så här ser det ut. Yes, jajamän. Yes, då är jag hemma nu. Kom precis hem från stan. Så var trevlig resa. Resa och till båt till Åland. Det var trevligt att träffas med jobba kompisar och sånt. Så är man hemma nu. Vi ses någon annan gång. Må bäst.